Härligt, välkomna hit. Välkomna till mjukvarutestning, DV609 och kursintroduktionen på den kursen. Kursen har tidigare haft en annan kurskod. Det är i stort sett samma innehåll, men den har hetat 2DV610 och på några ställen i kursmaterial kan det säkert stå fortfarande den här gamla kurskoden. Det kommer vara studenter som läser så att säga, eller tar igen gamla labbar och sånt där. Så det kan ju finnas en viss liksom, variation i vad jag säger till olika studenter. Jag hoppas på att göra det väldigt tydligt. För att de som tar igen gamla labbar kommer få arbeta på ett annat sätt än ni som läser kursen i år. Jag planerar att gå igenom lite vad kursen handlar om och hur kursen fungerar på den här kursintroduktionen. Och sen så efter den så kommer vi ha en föreläsning som heter Basics of Testing som kommer gå igenom grunderna. Jag heter Daniel Toll. Många av er har haft mig alldeles nyligen i introduktion till mjukvarukvalitet. Och några av er har inte haft mig tidigare. Så vi är en större klass än i den kursen. Jag ser mig själv som programmerare. Jag har programmerat sedan jag var 12 tvärhänder hög. Eller något. Nej, men sen jag var kanske 10 eller något sånt där. Och älskar programmering. Tycker om att det här fokuset på något sätt man kan ha när man har ett problem som man bryter ner i små delar. Och så kan jag hamna liksom i ett någon form av flow när jag programmerar, som jag tycker är så himla gött. Jag gillar problemlösning. Jag gillar när jag inte förstår vad det är som är fel. Och jag gillar testning. Och den passionen för testning är liksom anledningen till att jag håller den här kursen överhuvudtaget. Jag utvecklade spel förr i tiden. Och det var rätt länge sedan. Jag längtade lite tillbaka till detta. Spelutveckling var liksom ett sätt för mig att hitta det där flowet. Man hade väldigt spännande problem och väldigt blev andra människor involverade i det man höll på med. För det var ganska lätt att säga till någon, testa mitt spel, och så kunde de säga någonting om det där. Det var inte kul, till exempel, kunde de säga. Och då kunde jag använda den feedbacken till att göra spelet roligare. Jag forskarstuderar även och har gjort så under ganska lång tid. På senare år så har det gått ganska långsamt för mig i forskarstuderingen. Och så här, undervisningen har varit lite en trygg zon som jag har dragit mig tillbaka till. Det finns såklart anledningar till detta. Men jag hoppas på att dra igång mina forskarstudier igen och kanske under den här kursen också. Sen har jag teaching assistants med mig på kursen också. Jag tänker att du får komma fram här bara presentera dig själv. Så vet jag inte om Tim är med i samtalet. Titta. Hej, vem är du? Hej, Oskar. Och jag läser tredje året webbprogrammerare, eller tekniskt sett så är det påbyggnadsår, men nästan tredje året webbprogrammerare får man säga. Och du har läst den här kursen förra året? Jag har läst den här kursen. Mm. Och det är en väldigt bra och rolig kurs, tycker jag. Vad roligt. Ja. Ja, det är mycket att lära sig och man får lära sig tänka på ett lite annorlunda sätt, i alla fall när det gäller testning och allt sånt där, tycker jag. Mm. Ja. Tycker du att du utvecklar dig som programmerare under den här kursen? Det tycker jag verkligen. Både den föregående kursen, den här mjukvarukvalitet, och den här går ju lite hand i hand på något sätt, känns det som. Mm. Så de bygger på varandra väldigt bra och gör liksom att man får en lite ny förståelse och bättre sätt att tänka på, tycker jag, när man programmerar överhuvudtaget. Mm. Kanske ger lite trygghet till när man programmerar. Ja. Mm. Coolt. Jag vet faktiskt inte om Tim är med här. Jag stängde av Slack också. Så Han kanske inte svarar. Men jag rullar ur bil. Så... Ja, men jag är i krokarna. Ja. Så men kanon. Tack så mycket för det. Så vi har en till, Timothy Loitering, som kommer vara handledare på distans. Tim sitter i Växjö också, så har vi några studenter där som liksom behöver handledning på plats, så kan man ju alltid ordna det. Liksom.
För att en kurs med ungefär 90 studenter idag då ska fungera så behöver vi ha en tydlig kommunikationsstrategi. Och vi behöver på något sätt kommunicera på ett sätt som är effektivt. Och ett effektivt kommunikationssätt är inte att alla ställer alla frågor direkt till mig. Utan vissa typer av frågor får ni svar på från kurshemsidan. Och kurshemsidan, där placerar vi saker som vi producerar, alltså typ artefakter som den här kursintroduktionen, så inspelade föreläsningar och sånt där, länkar till bra resurser, beskrivningar på uppgifter och sånt som kanske inte förändras så ofta. Och så har vi schemat. I schemat så lägger jag deadlines, examineringar, ja, men när de här tillfällena är. Och även när ni har möjlighet till synkron handledning. Det vill säga att kunna prata med mig eller någon av handledarna. Och sen så är det superviktigt att alla är aktiva på Slack. Så det är egentligen den viktigaste biten. E-post, då rekommenderar jag att använda så lite som möjligt. Jag kan tänka mig att det finns vissa typer av ärenden som vi vill ha e-post. Och det är sånt som, låt säga, alltså sånt som ska diarieföras. Och med diarieföring, vi är ju en statlig myndighet. Eller jag är en statlig myndighet, typ. Och kommunikation med mig som på något sätt kanske blir viktig för, alltså om vi har en konflikt eller någonting sånt där. Och vi skriver till varandra, då är det liksom e-posten som är är rätt kanal. Så. Men låt oss hoppas att det inte kommer till någonting sånt där. Normalt sett så blir det inte så allvarligt, utan ni kan skriva även på Slack till mig om såna grejer. Men ska ni, låt säga att ni tar sjukledigt och ni måste få något, eller ni ska ha någon form av intyg eller någonting sånt där, som om jag försvinner så behöver någon annan komma in och se att det här, den här kommunikationen, den här överenskommelsen har skett mellan oss. Då är det e-post som gäller. Okej. Kurshemsidan bör nu vara uppdaterad. Vi hade lite problem att få uppdateringarna som vi gjorde att slå igenom. Och verkar ni inte se det som syns på skärmen just nu. Och verkar ni se liksom saker från 2020 enbart. Då får ni trycka Ctrl F5 för att se detta, för då är det cached version i er webbläsare. Så har ni kollat på materialet liksom tidigare förra veckan så kan det se annorlunda ut nu. Ja. I schemat så är det ju bra att veta att kursen sker liksom på lite olika sätt. Det är ju en så kallad hybridkurs och normalt sett går den på 2 stycken campus. Men nu är det så att i år så finns det inget intag som är på plats i Växjö. Men vi har i alla fall ett tillfälle i Växjö som kommer att vara en examination, en möjlighet till examination där. Där ni har möjlighet att träffa team. Skulle ni läsa kursen från Växjö så är det bra om ni kommunicerar det så att vi vet lite, så kanske vi kan koordinera mer hjälp på plats där, tycker jag. Precis som ni kom in på den här tillfället så postar jag en länk på Slack när vi har en föreläsning. Och sen så ser jag gärna att studenter i Kalmar kommer hit, för det är så himla nice att se er. Och att det blir en helt annan grej faktiskt när man har några studenter i salen också. Jag blir mer inspirerad, tycker jag, att hålla föreläsningar också. Och idag har vi ju 2 stycken studenter här på kursen, vilket gör mig jätteglad. Formellt så väljer ni själva liksom det som funkar. Så är ni som jag lite krasslig går, var jag lite krasslig, då stannar vi ju hemma. Liksom. Idag mår jag ju bra, så därför är jag här. Handledning sker via Slack och sen även på plats. Och då är det ju du som kommer ta detta i Kalmar, liksom, tänker jag. Yes. Och sen så har vi examinationer och de går att göra online. Och någon av examinationerna
kommer också ske på plats. Så jag tänker så här, vi har några saker som inte finns i schemat ännu, några workshops och sånt, och jag tänker de är ju roligare att göra här. Så även om det skulle stå bara på online i schemat just nu eller någonting sånt där, så ordnar vi det. Yes. När det gäller schemat så vill jag säga också att det finns några schemaförändringar som jag behöver genomföra den här veckan. Som inte finns ännu i schemat. Det är inte riktigt alla deadlines som finns där. Jag vill lägga in 2 stycken workshops också i det schemat. Men jag kommer meddela på Slack när detta är gjort. Så att ni får in alla viktiga datum i era egna kalendrar. Slack är superviktigt. Vi förändrar saker i kursen. Det kanske är en sån grej som att jag är sjuk och håller föreläsningen helt hemifrån. Och då är det viktigt att jag kan kommunicera det snabbt och enkelt med er. Vi kanske också gör förändringar i andra typer av förändringar i kursen av någon anledning. Och då är Slack liksom den platsen som ni ska titta på. All viktig information, alltså den information som är essentiell för att klara kursen, kommer jag klicka pinned på. Och då kan man klicka uppe, nu är ju det här den gamla Slack-kanalen som visas här uppe. Men precis under titeln på den så finns det en liten pin där. Och där kan man klicka och så ser man bara då de posterna som är där. Och jag förväntar mig att alla ska ha läst alla pinnade poster. Och så lägger ni en liten sån reaction här nere när ni har gjort det. Så om ni inte har läst de pinnade poster som är nu, så vill jag se att ni gör det helt enkelt. Gå igenom dem och tittar där. Jag ska väl försöka, liksom, är det mer brådskande, ska jag försöka lägga en sån här channel också så att ni får en notifikation om att det har kommit någonting som är viktigt. Jag vill även att ni ställer frågorna i den här kanalen. Och anledningen till det är ju att då kan inte bara jag svara, utan då kan Timothy och Oskar svara också. Och det gör ju stor skillnad. Liksom, för att låt säga att jag har ganska lite tid planerad i den här kursen. Och då kanske jag kan lägga annan tid på andra kurser och på min forskning som jag behöver helt enkelt. Så privata meddelanden ska vara liksom av en privat sort helt enkelt, för att de ska komma till mig. Det vill säga att ni har något privat bekymmer som påverkar era studier. Och inte att ni har en fråga, då ställer ni den öppna kanalen. Det är superviktigt och jätteuppskattat att ni ställer de här frågorna. För ni behöver ju ställa frågor. Och vi behöver hålla en god ton i kurskanalen. Och jag tänker så här, stöd andra som ställer frågor. Oavsett om ni tycker frågan är en relevant fråga eller inte. Genom att sätta en liten tumme upp på deras fråga. Liksom. Det gör det som, det stödjer ju liksom. För det är ju lite, kanske lite obehagligt att ställa en fråga där nästan 100 personer ser detta. Så en god stämning där, och vi kritiserar inte varandra oavsett egentligen vad vi tycker om frågorna, utan skulle det vara så att någon uttrycker sig jätte dåligt i den här kanalen, så berättar ni det för mig. Och ni behöver inte reagera själva helt enkelt, utan ni har den trygg. Vi modererar helt enkelt kanalen. Yes. Kursinnehållet på kursen står i kursplanen, och det är följande egentligen, och vad jag vill visa med den här sliden är att jag försöker täcka in de olika sakerna i olika typer av uppgifter som ni examineras på, så att ni faktiskt får det ni behöver utifrån den här. Och det är ett gäng med olika uppgifter, det är 3 stycken laborationer kan man väl säga. De är inte riktigt laborationer. Vissa av dem kanske är workshops och sånt, och vissa av dem är liksom att man gör en instudering och sen så presenterar man någonting. Och sen finns det en tentamen på slutet. Så första delen då, att automatisera och jobba med testning, det övar ni på i de första 2 assignmentsen. Och sen ska ni dokumentera och jobba liksom med testning direkt till en mjukvara, och det gör ni i uppgift 2. Den kommer vi skriva om, den uppgiften, för att förbättra den från förra året. Vi vill tillföra mer frihet och en möjlighet för er att göra skillnad i världen genom er fantastiska testkunskap. Och så därför skriver vi om den uppgiften.
Och sen ska ni någonstans läsa ja, men litteratur om mjukvarutestning. Och det kommer innebära att ni kommer läsa ett vetenskapligt papper. Leta reda på ett vetenskapligt papper som på något sätt beskriver the forefront of testing. Då. Och ni ska presentera det för varandra. Och det är egentligen den här present in-depth testing research. Och sen är det liksom lite vad jag kommer gå igenom på första föreläsningen här. Eller mycket av det som jag går igenom på första föreläsningen här. Alltså basic terms and principles om testning. Ja, men det ingår i de andra uppgifterna, men det är också liksom till tentamen. Alltså det är den här vokabulären vi använder. Och de här orden vi använder. Och det är de här sakerna de betyder. Och så här ska man tänka liksom. Och sen lite då, hur får vi in testning i mjukvaruutvecklingen? Och det ingår i stort sett. Jag skulle säga det kanske ingår i A3 också, beroende på vad ni väljer. Så, ett gäng med olika uppgifter som sagt. Första uppgiften kommer att vara uppdelad i en obligatorisk del som ni kommer göra i ett verktyg som jag har skrivit som heter CS-quiz eller Computer Science Quiz. Men egentligen är ett verktyg för att lära sig programmera och lära sig skriva tester. Och sen så kommer det vara en andra del på den som är det man kallar för testdriven utveckling, och den kommer bara vara för högre betyg, och det är en spännande och rolig laboration, men den är ganska mycket mer omfattande än den första delen kan man säga. Den första delen då i CS-quiz kommer ni arbeta i POP som programmeringsspråk. Då finns det inlagt i den här laborationen uppgifter kan man väl säga och inlärningsmaterial för att kunna snabbt översätta sina programmeringskunskaper till POP. Och såklart hjälper vi till där också. Men jag har i alla fall gjort någon form av guide där så att ni ska kunna lösa detta även om ni aldrig har programmerat POP förut. Och det är ganska kul att få kolla på ett nytt programmeringsspråk. Men man kan inte förvänta sig att saker och ting ska gå superlätt i början, för det kommer vara lite ovant. Men förhoppningsvis så stödjer verktyget detta. Mer om det senare då. Och sen A2, den handlar om att skriva testfall och fundera kring hur testning kan gå till på ett helt projekt. Och där planerar vi då att ni ska få titta på open source-projekt och fundera på hur har de utfört testningen här och hur borde de utföra testningen här. Och den uppgiften håller vi på att skriva om nu. Bland annat så skulle jag vilja ha in en workshop där ni presenterar liksom de här olika projekten för varandra i små grupper. Och sen hela delen med att det här faktiskt blir att ni tittar på ett open source-projekt istället. Behöver tänkas igenom och sådär. Så vi håller på att jobba på den uppgiften. Den ska ju släppas när CS-quiz-uppgiften är färdigrättad. Är min målsättning. Och sen assignment 3, då ska ni kolla på ett scientific paper om testning. Och där ändrar vi också då så att istället för att göra en presentation i en liten video som vi gjorde av covid-skäl, så kommer vi ha en workshop där också där ni presenterar för varandra i smågrupper. Så är tanken. Så finns det ju en tentamen på slutet också. Och det kommer vara på kurslitteratur och föreläsning. Talar om trollen, så kurslitteraturen kommer vara 2 stycken böcker. Developer Testing av Alexander. Och den heter, eller subtiteln är Building Quality into Software. Den här är framförallt till tentamen, men också för att ge er en god förståelse och en överblick av hela området. Mina föreläsningar använder även andra böcker kan man väl säga. Så att tanken är att föreläsning och den här boken kompletterar varandra. Jag tror det är så att vi missade när vi gjorde om kursomsidan och tittade på Oskar, att vi missade inläsningskapitel till den här. Och det ska vi ordna på kursomsidan. Och sen så har vi en bok som heter Test Driven Development by Example av Kent Beck. Och det här är ju en gammal klassiker kan man väl säga. Och den här boken är, om man nu ska göra den här extra uppgiften för högre betyg, så ska man köpa in den här boken. Det är en rätt kul bok att läsa. Det är en bra bok att läsa, och testdriven utveckling är någonting som kommer starkt tillbaka. Så läs den här boken. Köp den. Jag skulle säga att
om ni liksom bara vill snika över godkänt gränsen så kan man hoppa över den här boken. Då räcker det med developer testing. Men läs den här också, såklart. Och sen kommer det vara en hel del inspelade videos. De sakerna jag tar upp på föreläsningarna. Och en hel del gästföreläsningar. Och det materialet ingår ju också i den här kursen. Ja, nästa steg är nu, det är egentligen att efter den här, det är ju, så kommer vi köra en föreläsning nu direkt här som heter Basic Hook Testing. Och sen så vill jag ju slå ett slag för studieguiderna. Då, att varje vecka så har vi på kursomsidan så finns det en beskrivning där vad man ska göra. Där ska vi lägga in läsbeskrivningar helt enkelt också till kurslitteraturen. Och tittar man på vecka 1 och vecka 45 så är ju då den här kursintroduktionen och Basics of Testing, och då har vi länkat in gamla saker här, men jag spelar ju in nya saker också. Sen finns det andra saker som jag kanske inte gör om i år, och det är en liten kort föreläsning, testdriven utveckling. Och sen kommer vi ha handledning på fredag eller torsdag. Vi kollar i schemat helt enkelt. Sen finns det en inspelning eller en YouTube-film om testdriven utveckling också, som jag tycker att ni ska titta på. Och så har vi en gästföreläsning. Så det är rätt mycket videomaterial den här första veckan som ni ska glutta igenom. Jag tänker att man behöver sitta en stund och komma in i området. Och så tänker jag så här att ni kanske inte har fått kurslitteraturen hem ännu. Och då är det rätt bra att kolla på mycket video i början. Yes. Första laborationen berättade det skulle ni arbeta i CS-quiz, och det här är en liten bild från några olika vyer av CS-quiz. Man kan säga så här att då, i och med att inte alla kan POP från början, några kanske kan, så finns det en första del som handlar om att lära sig verktyget och lära sig hur POP fungerar. Och den tanken att okej, i den så översätter ni era nuvarande programmeringskunskaper till det ni behöver göra för att kunna göra den här laborationen i den här. Så, och sen så får man öva sig på enhetstestning, och då får ni lära er hur det här lilla testramverket som finns med här. Och det är lite speciellt. Tanken med, jag har skrivit testramverket själv, men grejen är att det här verktyget testar er förmåga att skriva tester, vilket inte finns i normala testramverk. Så det är ju något sorts av metatester som finns i, som testar era tester. Och därför så har jag skrivit någonting eget. Men tanken är här att kan man det här, så ska kunskaperna från detta ganska lätt kunna översättas till att använda andra typer av testramverk. Och även då POP Units som jag har tittat på. Men om ni jobbar i JavaScript eller någonting sånt där, så men grundläggande kunskaperna som finns med här och teorin överensstämmer med andra typer av ramverk. Håller du med om det, Oskar? Ja. Ja. Det finns en lätt övergång, säger han. Yes, det är ett gäng med övningar som ni ser här då, så att det är 8 stycken små övningar för att lära sig POP och verktyget, och sen så finns det 7 stycken övningar för att lära sig enhetstestning, och sen finns det 2 stycken examinationsuppgifter. Och då är det så här att de första 8 plus 7, de får man göra tillsammans med någon annan. Det är helt okej. Men de sista 2 examinationsuppgifterna, även om inte jag kontrollerar detta, så gör ni dessa själva. Och fastnar ni på examinationsuppgifterna, så frågar ni inte en kompis, utan då är det 2 vägar. Antingen så tittar man på övningsuppgiften igen, eller så går man till en handledare, alltså Timothy och Oskar, eller så går man till mig. Det är egentligen de grejerna. Så att kod som man gör i examinationsuppgifterna får ni helt enkelt inte dela med någon annan. Men jag kan väl säga så här, det är inte gjort för att tillföra så otroligt mycket nytt under examinationsuppgifterna, utan det är verkligen så att övningsuppgiften och examinationsuppgiften går hand i hand här. Så i första hand, gör om övningsuppgiften och läs instruktionerna där. Låt säga att
90% av alla frågor förra året handlade om att studenten tyckte att de inte behövde öva. Så. Och sen hade missat någonting i instruktionen helt. Bra att veta också. Tänker jag vi ska göra så här, nu ska vi se. Det är att allt man gör i det här verktyget spelas in. Och ens kod finns kvar liksom i mitt system här. Och det här handlar om att jag forskar ju på hur studenter lär sig programmering. Men precis i början när ni, nu ska vi se här. Jag tror jag får göra så här. Om jag stoppar den share. Och sen så. Så gör vi så här, precis i början, och så ska vi dela den skärmen istället. Så kommer det se ut så här. Så att när ni tittar på CS-quiz och kommer in på CS-quiz första gången, så kommer det stå en huge disclaimer här om precis vad forskningen går ut på. Och ni kan välja att ert data behålls till forskning eller att ert data försvinner. Det är egentligen den grejen. Om man väljer att data behålls, så vill jag trycka på detta. Att jag vill gärna med min forskning låta andra forskare också använda samma data. Och tanken är då det är att om jag gör forskning på hur studenter lär sig programmering, så ska en annan forskare kunna validera och hitta felen i min forskning. Eller kanske kunna ställa andra typer av frågor på samma material. Och det här betyder ju att vi inte vill att ni lägger in personlig information i materialet här. Kommer ni på att oj, jag använder mitt eget namn som variabelnamn. Eller vad det nu är för någonting sånt där. Och ni har råkat klicka på jag använder mitt data. Och ni inte vill att jag ska använda ert data i efterhand. Eller för den delen att det har hänt någonting annat som gör att ni. Nej, men jag känner inte att det här är rätt längre. Då säger ni till mig och så tar jag bort ert data. Och det kan ni göra ända fram tills kursen är slut. Så. Efter att kursen är slut så är det möjligt att plocka bort saker om jag inte redan börjat använda datat. Är ni med på? Det är ungefär. Klickar man att använda mitt data. Och sen så kan man. Sätta igång med uppgifterna här, och som ni ser så kan man sätta igång direkt med examinationsuppgiften här nere. Men rekommendationen är ju faktiskt att göra övningarna först. Då kommer man till en väldigt basal editor med lite instruktioner. Så i den första uppgiften så handlar det lite om att vi ska kunna särskilja och förstå hur POP ger felmeddelanden och så vidare. Och så titta på lite på de här instruktionerna. Och så finns det en liten snabb guide till hur POP funkar här, bara för att ni ska kunna översätta era kunskaper till POPs syntax. Och sen finns det en enkel editor. Så första uppgiften ser ut så här. Så här är en bit kod som inte fungerar. Och kör man den koden så får vi syntaxfel. Och det är precis vad instruktionerna berättar om. Och då kan man titta här nere, ja, men vi fick unexpected end of file, ett kommatecken eller ett semikolon. Och det är ju för att POP vill gärna ha ett semikolon där, precis som en del andra. Så kan man trycka Ctrl-S för att spara och Ctrl-R för att köra igen. Och kör man igen så kan vi se att det är några av testfallen för koden går igenom. Men vi saknar en world-variabel och vi får fel output. Och tittar man på titeln på testfallet, man kan klicka på ett visst testfall här. Så får man en beskrivning längst ner. Så ska vi ha en world-variabel, och den används ju här. Och ni kan se att POPs egenhet med dollartecken framför variabler. Och det är helt enkelt så att den är bortkommenterad, den variabeln. Och sparar jag detta och kör detta så kommer vi en liten bit till. Och sen behöver vi titta lite noggrannare på outputen. Vi kan se att det saknas ett kommatecken. Och det saknas ett utropstecken. Och kör vi detta så går alla testerna igenom och då är vi färdiga med den uppgiften. Går vi tillbaka nu så kan ni se att nästa uppgift är upplåst.
Så krångligare än så är det inte. Och såklart man får fråga oss om man nu fastnar i detta. För det är såklart man kan göra det. Det skulle till och med kunna vara en bugg eller någonting i detta. Som gör att man fastnar. Jag tänker, vi har en liten slide kvar. Som handlar om. Registreringsproblem i kursen. Och då vill jag att om ni nu inte kan, alltså inte är registrerade ordentligt på kursen av någon anledning. Och ni anser att ni är behöriga av någon annan anledning. Så behöver jag ju få reda på detta. Att ni inte kunde registrera er och vad ni har läst. Det kan ju vara en sån här sak som att någon av förkunskapskurserna har ni inte läst. Så då kan ni inte registrera er, men då behöver jag veta vilken kurs ni säger att ni vill byta den här mot. Och då kollar jag det i eftermiddag, är min plan helt enkelt. Så ett DM till mig med all information som jag behöver för att kunna ta rätt beslut. Utan att behöva titta upp den informationen själv uppskattar jag. Då tänker jag att jag avslutar den.